Här sitter jag i julklappsrimmar. Kom på den här. Fast hur mycket pengar kostar står den bara här och rostar. Förr i tiden så var det ju mest att man rimmade på gåvor. Och det kom ju från romarna, som många andra av våra svenska jultraditioner. Och då skulle de vara så här lite skämtsamt elaka. Och i Sverige så var det mest vanligt bland de lite högre skikten i samhället. Nu måste jag fortsätta här med mitt julklappsrimmande. Said I'm dreaming of a white Christmas.